Oj, vad det är roligt, Benji. Mm. Nej, där är han till det. Där är han, Benji. Ska du ta han? Ändå. Jag snodde hela skiten, Benji. Det är bra. Pappa, puss. Mm, bra, då räcker vi. Då åker vi hem. Mm, det är bra, ska vi pussa? Ska vi tulla? Då åker vi hem. Okej. Okay. Bra jobbat, Benji. Är det mysigt här?